fantastisk sång. Tack, talman Andreas Norlén. Tack, statsminister Ulf Kristersson, för era ord och för möjligheten att vara här idag. Och jag vill också säga tack till Mikael Oskarsson som håller ihop detta på ett fantastiskt fint sätt. Riksdagsledamöter som är här, passa på tillfället att delta på den resa som kommer ske i augusti när det gäller hågkomsten. Men ett särskilt tack till dig, Rut Berlinge, för att du och dina anhöriga är här. För att du berättar om dina upplevelser. Vittnesmål är oerhört viktiga. De är viktiga för att sprida kunskapen om vad som hände, men också för att sprida förståelse. Dokumentationen över förintelsen, den finns. Den kommer bevaras. Men det personliga mötet och vittnesmålet, det är någonting annat. Vi är många här som har vuxit upp i en tid då det funnits överlevare som har kunnat berätta, som har delat med sig av sina vittnesmål. De har besökt skolor, fritidsgårdar, arbetsplatser. De har kommit hit till Sveriges riksdag. De har berättat om det som faktiskt hände. Om den ofattbara grymhet som vi människor är kapabla till. De har tagit med oss på hågkomstresor till förintelsens minnesplatser och där på plats visat vad som hände. De har bidragit till Sveriges kollektiva minne. De har gjort sitt för medmänskligheten och demokratin. Jag har själv haft förmån att lyssna till bland annat Hede Frid och Emmerich Roth, två starka och nu saknade röster. För nu är det 78 år sedan andra världskriget slutade och allt färre ögonvittnen finns kvar hos oss för att berätta. Nu faller ansvaret på alla oss som ännu lever. Med färre vittnen så blir det allt lättare att revidera och förfalska historien. Och i dessa tider av polarisering och falska nyheter både i Sverige och i omvärlden så kan uppfattningen om vad som är sant eller falskt plötsligt skilja sig markant mellan olika människor. Det måste vi som folkvalda i en demokrati alltid slå vakt om. Det måste vi fortsätta berätta. Och vi ska göra det genom att aldrig låta förintelsens brutalitet lämna samhällsdebatten och det gemensamma minnet. Vi ska göra det i det stora och i det lilla. För om inte vi minns så är det lätt att upprepa de misstag som gjordes. Att inte se vad hat och hets kan leda till. Och jag vill lova dig, Rut Berlinge, och alla andra som är här idag att jag ska göra mitt yttersta för att fortsätta hålla berättelsen levande. Det är vår skyldighet som förtroendevalda att minnas och vara demokratins väktare. För det finns något symboliskt i att vi uppmärksammar förintelsen just här i den svenska demokratins högborg under ledning av riksdagens talman. Stort tack alla för att ni har varit här idag.